God morgon! Det är måndag idag och ja, det är inget särskilt. Det är måndag idag och jag ska snart gå och åka till skolan och det här är dagens outfit. Och jag måste vika upp de här jeansen längst nere för de är lite, dels är de lite för stora och sen är de lite för långa. Så att jag får dra ner dem och vika upp dem så att de inte ska korva sig och så. Sen så tog jag en vanlig beige t-shirt idag. Jag tänkte att jag kör lite, ja men lite basic. Och så ett litet guldhalsband bara med en liten diamant sådär. Och sen en liten ring här. Och så. Jag kände det att jag gjorde ju väldigt basic smink. Alltså det, jag gjorde ju så här en ganska basic bas och sen så lite enkelt ögonsmink och sen bara röda läppar. Alltså det tycker jag är så snyggt. Jag testade ju det i förra vloggen. Jag blev inspirerad av Alice Stenlöf och Lucky Doris att göra så. Och jag fastnade verkligen för den looken. Så jag tänkte att jag kör så idag också. Ja. Och som sagt, idag är ingen... Alltså det händer typ ingenting idag. Alltså det är en helt vanlig dag när jag ska till skolan. Men... Idag så tänkte jag att jag ska... För jag har tjatat om att jag väntar på After. After har äntligen kommit. Så att jag tänkte läsa After på vägen till skolan och även på rösterna. Jag har inte så där jättemycket kvar. Ni ser hur mycket jag har läst. Dock så hade jag... Den här kom i torsdags. Och jag hade läst ungefär så här mycket innan den kom. Eller typ så där mycket. Innan den kom. Och sen har jag läst det där under helgen. Och nu är jag sådär kvar. Så att jag måste snart beställa den andra boken. Eller ja, nummer två. Jag vet inte heller hur många det finns. När man söker på nätet så här, hur många afterböcker finns det. Kommer det upp att det finns 6 stycken. Men när jag försöker leta böckerna kommer det bara upp 5. Bara utav en är på engelska och resten är på svenska. Så att då vet jag inte om det finns så många böcker. Eller hur många som faktiskt finns. Så att jag vet i alla fall att det finns 2 stycken till efter den där, för det står det i boken, så är det så här: fortsätt läsa om Tessa och Hardin. Och alltså jag älskar verkligen Afterbook, eller jag kan inte säga böckerna för jag har bara läst större delen av första boken,
Men alltså jag är så kär i den. Alltså den är så bra. Och alltså jag tycker att jämfört med filmen så är boken så himla mycket bättre. Alltså jag tycker att filmen, den är sämst jämfört med boken. Jag älskade filmen först när jag bara hade sett filmen. För filmen för sig, om vi tar bort boken helt och hållet, filmen för sig är bra. Men när man vet vad den grundar sig i och att den storyn är så jäkla mycket bättre, då blir den sämst. Men ja, jag tänkte läsa den idag och så sen så får vi se lite vad som händer. Nu ser jag hemma och nu så ska jag har massa saker jag ska göra nu. Så jag tänker jag drar vad jag ska göra och sen så blir det ett montage. Vi alla älskar montage. Jag älskar montage. Och det jag ska göra är att jag ska filma klart en video. Sen så ska jag, och så ska jag ta en thumbnail. Sen så ska jag träna, sen ska jag ta en proteinmilkshake. Sen så ska jag, och medan jag dricker en proteinmilkshake så ska jag redigera videon och redigera thumbnailen. Sen så ska jag schemalägga videon. Och så ska jag köra lite Duolingo. Och så ska jag äta middag, sen ska jag blogga. Och sen ska jag läsa After. Så att... jag tror att det är bara det. Eller bara, det var ganska många grejer. Men jag tror att det är det som är... Eller jag ska duscha också, men det är liksom... Det gör jag ikväll. Och så att vi, nu blir det ett montage. Je mange une pizza. Nu ser jag äntligen klar med allt jag skulle göra. Klockan är 19:27, så snart 7:30, så jag ska gå och titta på Robinson. Och jag har inte ens hunnit läsa After. Men jag tänkte göra det sen efter jag tittar på Robinson. Om jag hinner, men det gör jag nog. Nu ska jag titta på Robinson och äntligen, som jag har längtat, ska jag läsa After. Alltså jag vet att jag läste den typ hela dagen, men jag älskar den så mycket. Så nu är det dags att läsa After. God morgon. Jag sitter och sminkar mig och lyssnar på Bullyugnen, min absoluta favoritpodcast med Nicky Amini och en till. Jag kommer aldrig ihåg vad den andra heter. Alltså jag ber om ursäkt, men jag minns det aldrig. Jag har varit vaken i typ en timme och så och bara gjort det vanliga. Som jag alltid gör. Gått kaniner, ätit frukost. Och lite så. Jag är nu på stadiet smink. Och alltså idag har jag typ ingenting som jag verkligen måste
göra. Alltså jag ska ju till skolan såklart. Men alltså igår så skulle jag ju redigera en video, filma lite på videon, fixa en thumbnail och schemalägga det och liksom, ja, det var mycket sånt jobb jag skulle göra igår. Och klarar jag inte, älskar att hålla på med det här. Men idag så har jag ingenting sånt som jag ska göra. Så att idag så tänkte jag ha det väldigt chill. Jag ska bara liksom göra det jag var i skolan då. Och sen så tänkte jag ha världens mysigaste outfit. Och sen bara läsa after och ha det gött. För som sagt, det finns inte mycket måsten idag. Så att eftersom att det blev så det blev så mycket jag skulle göra igår, så jag fick inte så mycket lugn och ro igår, så ska jag se till att få mycket lugn och ro idag. Här har vi dagens outfit. Jag har min mobil i fickan, det är därför det ser jättekonstigt ut. Men det är då min klasströja och ett par vanliga leggings bara. Som sagt, jag kände bara för en riktig så här mys outfit. Och den här är så mysig och skön. Och liksom, alltså jag älskar materialet på våra klasströjor. Det är så himla mjukt. Jag bara ångrar att jag tog en för stor storlek. Jag skulle tagit en storlek mindre, men storleksguiden var jätteförvirrande, så att därför blev det så. Men nu är den stor och mysig, så att det gör inte så mycket. Nu så ska jag... Vänta, jag lägger tillbaka telefonen i fickan. Jag vet inte vad jag tog innan. Men nu så ska jag snart åka till skolan. Det är typ en halvtimme kvar tills jag ska åka. Så jag ska sitta resterande tiden och läsa after. Vilken chock, va? Nej, men alltså jag älskar den här boken så himla mycket. Alltså gud... Och sen så när jag kom hem så tänkte jag, fått idé eller inspiration till en TikTok. Eller till två stycken som är inspirerade utav både After och Twilight. Så att jag tänkte jag ska filma det när jag kommer hem sen. Så får ni se typ lite kanske, jag vet inte. Men ja, jag ska nu sitta och läsa och sen ska jag åka till skolan. Och sen när jag kommer hem så får vi se vad som händer. Nu ser jag hemma, eller obviously inte hemma i detta nu. Jag är ute på en powerwalk. Jag brukar göra det tisdagar och lite andra dagar när jag kommer hem. Jag tycker det är väldigt skönt efter att man har suttit inne hela dagen att i alla fall få någon typ av frisk luft, någon typ av kontakt ute i solljuset. Och innan jag kom hem så åkte jag på biblioteket för att jag skulle låna den andra afterboken. Jag vet inte riktigt vilken utav dem det är. Jag tror att det är När vi tvekade, men jag är inte säker. Men biblioteket var inte öppet. Så att jag vet inte, antingen så ska jag och mamma åka in sen. Eller så är det bara mamma som åker in. För att hon måste ändå hämta min brorsa vid busshållplatsen. Så antingen följer jag med eller så följer jag inte med. Vi får se. Och sen så har jag fått så... Alltså det här fick jag reda på idag. Men tydligen så blev det typ publicerat för en dag sedan. Och det är att Stephanie Myers har äntligen skrivit klart Midnight Sun. Alltså den sista Twilight-boken. Boken från Edwards perspektiv och Edwards bakgrund. Och liksom mycket mer med Edward. Och den gav mig fjärde just det. Och jag är så himla taggad för det. Alltså jag är så taggad. Som tur, eller som tur. Men alltså jag har ju en hel del böcker att läsa. Och det kommer jag på nästan nu. Jag vet inte vilken plats den kommer få. För att jag vet inte när den kommer översatt på svenska. För att jag vill läsa ju de översatta versionerna. Jag gillar inte att läsa på engelska. Jag är inte alls med då, utan jag är bra på engelska, men jag är bättre på att prata än att läsa.
det som jag har en diskussion med någon på engelska, då fattar jag precis allting jag kan diskutera. Men om jag läser så fattar jag typ ingenting. Och så är jag jättedålig på att skriva på engelska också, så att ja, jag läser på svenska, så jag hoppas att den kommer en översatt version ganska så fort också. Det kommer helt samtidigt. Sen ska jag läsa Hunger Games. Och så har jag lite andra böcker. Jag har väl visat det i min boklista, tror jag. Så att, men nu ska jag få en power walk. Så när jag kommer in igen sen så ska jag ha ett mellanmål. Och så ska jag börja titta på en serie som min lärare, jag vet inte, hon är vikarie typ. Så extra. Och hon rekommenderade en serie som heter typ Out at the Banks eller någonting. Tyckte att vi hela klassen skulle kolla på det. Hon sa det, hon bara, ni måste se den här. Och så sa hon till mig, hon bara, alltså Hilda, du kommer få ett crush på en av de här karaktärerna. Alltså, du kommer glömma Shawn Mendes. Jag brukar alltid säga att jag har crush på Shawn Mendes. Så att hon sa det, bara, du kommer glömma Shawn Mendes och du kommer crush på honom liksom. Så att jag ska kolla in den, om jag hittar den. Så sen så ska jag spela in lite TikTok, tänkte jag. Eller jag tänkte göra en TikTok, för jag fick världens bästa idé. Så glöm inte att gå in och följa mig på TikTok. Men nu ska jag fortsätta ta min powerwalk. Nu ser jag inne, jag ska äta en Activia och försöka hitta den där serien som de pratar om idag. Pratar om två serier, La Casa de Papel och Outbanks eller vad den heter. Outer Banks. Så heter den. Jag hittade den, så jag ska titta på den och äta Activia. Se om den är bra. Så ska vi åka iväg på biblioteket. Men jag tänker inte filma då, så att jag kommer väl tillbaka någon gång. Nu ser jag hemma och de hade inte andra after och den är utlånad. Så nu kommer jag säkert få vänta i typ en månad innan jag får läsa andra boken. Och jag har liksom typ 30 sidor kvar i första boken, så att den kommer jag hinna läsa klart idag eller imorgon. Troligtvis idag. Så det är en kul. Så måste jag vänta jättelänge. Eller jag vet inte. Alltså har jag tur så kommer den om typ nästa vecka. Men alltså, jag kommer säkert inte ha någonting att läsa när jag ska till kliniken imorgon. För jag kommer troligtvis hinna läsa klart. Eller så läser jag klart den på vägen till kliniken imorgon. Någon radera. Nu ska jag titta på Outer Banks. Nu ser jag till middag och jag ska göra en TikTok, hade jag tänkt. Och den kommer vara... Eller den är inte så komplicerad, men det är liksom fyra stycken, jo det är fyra stycken olika karaktärer, så jag får byta om och grejer och sådär, men ja. Så ni får gå in på min TikTok om ni vill se den. Jag tänker vi gör ett montage när jag gör en TikTok och kör Duolingo. Montage där. Nu så har jag kört, eller jag har gjort en TikTok och kört Duolingo och
det var tänkt att jag skulle ha ett möte med, eller möte med, skypa med min stora syster på tjejzonen, men hon hade blivit sjuk så att vi fick ställa in. Eller ja, det var inte så att jag kunde bli smittad då, utan det var mest att hon inte då orkade idag. Så att vi fick ställa in och boka om. Hoppas att hon är frisk nästa gång. Och det betyder ju dock att jag har tid att läsa After! Alltså jag är så kär i den här boken. Jag vet inte hur många gånger jag sagt att jag är kär i den här boken. Alltså, men jag är så kär i den. Men, och sen också så har jag, för jag har ju, skärpning. I förra vloggen berättade jag att jag köpte lite grejer till bullet journaling. Det hängde ju med då när jag var på Panduro. Och jag hittade ju inte alla grejer. Så jag beställde några på Adlibris och några grejer på Penstore. Det kommer komma en video där jag visar alla saker jag har köpt och även liksom min setup och allting. Men de har skickats idag, så jag hoppas att de kommer den här veckan. Och så hoppas jag även att After 2 kommer den här veckan. Men nu ska jag sätta mig och läsa After. Jag är så kär i After att det är sjukt. Nu så har jag en ansiktsmask och jag har precis läst klart After. Och den slutar med en cliffhanger. Och nu måste jag vänta på att andra boken kommer. Nej men alltså, jag är så kär i den. Det är på riktigt min favoritbok och jag är så kär i den. Och alltså man går verkligen från att, för det handlar om Tess och Hardin. Man går verkligen från att hata Hardin till att älska Hardin till att hata Hardin till att älska Hardin till att hata Hardin, inte att älska honom, till att hata honom igen. Jag menar, när jag, för jag läste på väg in till skolan, så när jag gick från bilen, då var jag såhär, Hardin är det största aset på denna jord, jag avskyr honom. Sen efter att jag hade börjat läsa, när jag hade kommit fram till skolan, bara, och sen så när jag pratade med mitt crush och hans kompisar, eller gemensamma kompisar, så jag bara såhär, ja men Hardin är så underbar. Föräldrar läste det till och de bara såhär, och jag bara, ja, han är helt fantastisk. Men det hade inte hon sagt att han var ett as. Eller, jo, jag sa det igår så att de visste att han var ett as och en gentleman. Jag bara, ja, men han är ju ett as ibland bara. Men just nu, utan att spoila boken, så slutar det med att man avskyr honom. Så just nu är jag superarg på honom. Och väntar tills nästa bok kommer så att jag kan börja läsa igen. Det kommer sluta med att jag älskar honom igen. Men just nu avskyr jag honom och tycker att han kan dra åt helskotta. Men jag ska gå i säng alldeles strax så att jag tänkte avsluta den här vloggen här. Tack för att ni tittade. Glöm inte att kommentera dagens fråga och en videoidé. Så glöm inte, var dig själv, var ännu kvar. Diva, tillsammans diva.